Yeah. Ja. Lunch på dagens skidtur. Etapp 11. Så ska vi till Tväggelåtens vindskydd så småningom. Lunchar här vid kärnan. Och vårkänsla kan vi säga, eller hur? Precis. Ja. Det är bara februari, men det känns som att vi... I början av februari. Ja, vi känns som att vi är i slutet av februari nästan. Början på mars kanske. När det är såna här förhållanden och man kan åka skidor här bland ljung... snåren i de här fina tallskogarna, då vet jag inte... Då behöver vi inte åka till fjällen. Det blir hållbart det här, vi åker på hemmaplan. Fantastiskt, vilket förhållande. Solen är lite varm och till och med haft besök av en liten näbbmus här, va? Ut och sprang på snön. Halvt förvirrad, men ändå. Han hittar det här. Han bor här någonstans. Fascinerande. Kaffet smakar ju rätt bra alltså, när vi sitter här i snödrivan. Det måste vi säga. Det blir övernattning. Tälta. Lite olika former. Och... ja. Bättre än så blir det inte. Vi får nog ingen kvällssol, det kan vi nog räkna bort. Men det är i alla fall ljus till 5:30 nästan. Det är bättre än förr. Sist. Ja, det är nästan så är det lite innan. Vad säger du? Det smälter lite eller? Det är lite sol innan. Ja. Går ner liksom. Där borta. Det tror jag. Nu byter du igenom skogen lite grann. Just den här kombinationen av sjöar och den här glesa myrarna som vi inte kan använda överhuvudtaget, som när man bara flyr på sommaren. Bygger spängen för att ta sig förbi. Nu kan vi åka skidor på myrarna hur som helst. Då. Helt ohämmat. Vi och älgarna. De åker inte skidor men de går på myrarna, precis som vi. Det är häftigt. Det är två olika typer av användningsområden av naturen här uppe. Sen att det är ett skjutfält här 3 kilometer bort, det har vi hört. Bombar på rätt bra. Det är någon form av stridszon verkar som. Dagen till ära. Vi ska se om den blir något.